himla, himla skönt. Jag ville verkligen komma till finalen, jag kände liksom att det var så himla nära. Och sen när jag såg den sista tjejen hoppa, så var det någonstans runt 65. Så tänkte jag bara, okej, men sista kvalplatsen är ju runt 65-68. Och jag vet att jag har hoppat längre än så det skulle vara väldigt tråkigt om jag inte hade klarat det. Så det var skönt att få till det sista. Hur pressad var du där? Alltså jag var faktiskt inte så pressad. Alltså jag, idag känner jag mig inte alls liksom stressad, ingenting. Det var helt lugnt. Men jag kände att det här kan jag liksom, det är bara i allt eller inget. Och jag gav allt. Känner du att du är en mästerskapshoppare? Det är ju sånt här man inte kan träna på. Det är ju så att man ska ha i skallen redan från födseln nästan. Det tror jag nog. Det tror jag faktiskt. Det skulle jag faktiskt säga. Sen så får vi se vad min tränare säger. Men det tror jag också att hon skulle säga. Vad är det som funkar bra i hoppningen då, tycker du? Alltså det som inte funkade bra i de två första hoppen var liksom rytmen satt inte alls. Jag sprang inte på. Jag vågade verkligen inte springa på. Så det var verkligen slappt och jag tog för långa steg. Men i sista så kände jag verkligen när jag sprang i rytmen att jag var mycket bättre och höger knän och liksom ja, en bättre träff mot plankan. Gladaste lilla fågelungen i fågelboet, eller hur? Jag tror det. Jag tror verkligen det. Det här är sjukt. Den första stora, alltså mästerskapsfinal. Och det ska bli så roligt. Och två svenskar i längdhoppsfinal i VM. Ja. Det är grymt. Så jävla grymt. Hur fan vad kul. Nej, det ska bli roligt, man. Mm. Ser vi fram emot. Ja. Tack så mycket. Landa bra nu. Det ska jag.